Kalix älv rinner ända från Kebnekaise-massivet i Kiruna och mynnar ut i Bottniska viken nere i Kalix. Norr om Överkalix finner man älvens största vattenfall, Jokkfallet. Jokkfall är en känd fiskedestination, berömd för sitt laxfiske. Vattenfallet är 9 meter högt och har Kalixälvens enda laxtrappa. Där passerar mellan 5 000 och 13 000 laxar per år. Men även andra arter finns att fiska här, som havsöring, strömlevande gädda och harr. Vad som är viktigt är att man måste ha fiskekort och följa fiskereglerna i området. Är man inte något för att fiska så finns det andra aktiviteter att göra här. Längs älven finns det vindskydd och utsatta eldstäder om man vill ha en mysig eftermiddag med familjen. Det finns utmärkta leder för både vandring, cykel och även skoter på vintern. Är man lite mer äventyrlig av sig så har Jokkfall även förutsättningar för forspaddling. Skulle man vilja övernatta i området finns det fina campingar längs hela älven.